vaknat ett rys, Jugga. Ja, och mår gott får man väl säga. Härligt. Välkommen. Tackar. Boden 1973 föddes du. Du höll på att gå åt skogen. Ja, för jag föddes ju för tidigt. Och det var väl för att jag var så otroligt engagerad och ville ut. Jag hade inte tid att vänta längre och då föddes jag för tidigt en månad. Men det var väl kanske helt okej, men då hade jag någon slags lungsjukdom. Så att mina lungor var inte fullt utvecklade. Och normalt vid den tiden så fick man så att säga pumpa in syre manuellt, fysiskt med handkraft. Genom till exempel mun och näsa och för att bilda ett slags övertryck så att hjälpa lungorna att andas innan man kunde lägga sig kuvös. Men då var det en läkare i Boden som konstruerade, en barnläkare som hade konstruerat en slags rymdhuva som sattes på huvudet och så slöt man tätt mellan huvan och halsen med hjälp av en operationshandske som man tejpade fast. Och så pumpade man in ett övertryck med syre. Och hjälpte igång lungorna. Och när det då sen fungerade efter någon dag eller två så kunde man lägga mig i kuvös. Wow. Och det var han utvecklade den metoden som då spred sig till andra sjukhus. Jag tror att, för jag tog reda på det faktiskt många år senare, att det finns ungefär 200 andra sådana barn i landet som föddes med samma teknik. Men har du märkt av det här i vuxen ålder? Nej, inte annat. Jag försökte alltid dra nytta av det i skolan genom att slippa friluftsdagar och andra tunga aktiviteter. Men nu har jag också visst sånt här hushållsarbete hemma försöker jag skylla på mina lungor. Men jag kan säga att alla har genomskådat mig. Och så växer du upp där uppe i Boden. Mm. Och då har jag förstått att du startade med radiointresset ganska tidigt. Ja, gud ja. Jag gjorde egna radioprogram hemma när jag var 6-7 år. På kassett spelade jag in olika typer, önskeprogram och jag plågade omgivningen med intervjuer. Och sen var ju den stora lyckan när jag började högstadiet när jag var 13. För då fanns det, då kunde man välja, då var det något som hette fria aktiviteter när man kunde välja på liksom gymnastik eller slalom eller slöjd eller något sånt där. Men då fanns det också närradio som Pingstkyrkan hade. Så det var ju klart, så då fick jag göra skolradioprogram på morgonen. En gång i veckan ett program som hette Kritor och Sudd som var 15 minuter långt. Kritor och Sudd? Ja. För de som inte vet det, så hade man kritor och så hade man en svart tavla och så luktade det bara sån här damm. Ja, det var alltså väldigt analogt. Och då läste man upp hälsningar från skolbarn. Alltså det var ju så här, man får ju också tänka att det här var en tid när man då, det var alltså, jag var någon slags dåtidens sms-förmedlare. Kalle i 7A, hälsa till Lisa i 8E. Och så läste jag upp skolmatsedeln. Och så spelade jag två låtar och så påannonserade jag ett ord på vägen med pastor Olof Klint. Och sen var det klart och jag blev radiokändis. Men har du kvar någon av de inspelningarna? Ja, jag har inte riktigt kommit dit än att jag riktigt är bekväm med att spela upp dem. Annat än för mig själv. Men det är ju ändå ganska länge sedan. Det är jättelänge sedan. Det är ju 35 år sedan. Ja, just det. Vilken typ av musik valde du då? Nej, det var ju så att det var ju, man får ju tänka sig att jag var ju i Pingstkyrkan och gjorde de här programmen. Och deras skivarkiv var kanske inte främst topplistemusik. Utan det fanns ju kanske mer överflöd av Jan Sparring och Jag ska gå genom tysta skyar och sånt. I Öngeflickorna. Så att det fanns ju några låtar, men det var ju liksom singlar som var inköpta med dåtidens tracks hits. Belinda Carlisle, Heaven is a Place on Earth, Rick Astley, Aha, Bryan Adams. Det var väl ungefär de singlarna. Och Whitney Houston, om och om igen. Och detta intresset har ju följt dig hela livet såklart. Mm. Men när började du jobba, där jobbade du med det där uppe, alltså rent och för lön på medan? Det fick ju jag gjorde ju, sen jobbade jag på närradion jättemycket och kan man säga var ju en enorm skola. Att jobba med alla typer av program, från fullmäktige till önskemusik. Hela allt rubbet. Sen jobbade jag ett par år på tidning,
Norrländska Socialdemokraten som frilansreporter. Och sen hamnade jag på Sveriges Radio på ett sommarvikariat. Mm. P4 Norrbotten 95. Mm. Och det var väl liksom en milstolpe i mitt liv, eftersom jag ju alltid velat jobba på Sveriges Radio och liksom lyssnat på Ulf Elving och haft det som en stor idol och inspirationskälla, så kände jag att här kan jag vara hela livet. Och där började jag då 95 och som nyhetsreporter. Mm. Du hade inget eget program då såklart? Nej, det fick jag vänta med. Alltså jag gjorde ju, efter några år på nyhetsredaktionen så började jag sända morgonprogram med en kollega då. Så att vi sände nog morgon i kanske fem år. Mm. 3 gånger i veckan. Och sen gjorde jag ju förmiddag och eftermiddag och sådär. Men egentligen allt det som man gör på en lokal kanal. Men då var ju Norrbotten var en väldigt stor radiokanal. Alltså många anställda, stor riksproduktion. Så att det var väldigt lätt att göra utflykter till andra program och andra kanaler. Alltså Tendens, Studio 1 i P1. Utbildningsradion jobbade jag med ett halvår. Jag kunde göra dokumentärer till både P1 och P4. Det var liksom Norrbotten var en av de största produktionsorterna i landet. Och i Afton Dans. Mm. Från 1999, detta gamla fina flaggskepp var det för radio då, som sändes på lördagskvällarna. Det började jag jobba med 99. Så var väl det någonstans som också, jag började väl med vägen in till vad jag sen har hamnat med idag. Och parallellt med detta så finns det ett intresse för bruksmusik som jag kallar det, dansbandsmusik eller dansmusik. Hur kommer det sig? Det var väl så där lite, alltså min mamma spelade gillade dansbandsmusik och min pappa lyssnade på jazz. Men det var ju någon musikstil som segrade då kan man säga där hemma och sen, men sen lyssnade jag inte mer, det var inget särskilt annat så, men vi började, jag gick på en danskurs med några klasskompisar när vi började gymnasiet och sen åkte vi ut på dans, så det var inte där jag upptäckte dansen och då kanske då på köpet musiken alltså, men då var det ju dansen som var det viktigaste och då var det ju jättemånga i min ålder som dansade. Piteå Folkan, lördag kväll, Perikles från Skåne spelade. Kom du klockan 22 var det utsålt, 1400 personer. God. Det var alltså kö, de öppnade klockan 8, dansen började 9, det var liksom 100 meter kö. Fullständigt obegripligt att det var så. Idag? Ja. Men du öppnade inte, framförallt i de regionerna kanske där det inte utbudet var sådär. Nej. Men det var ju också så att folk åkte, det var ju inget konstigt att... En tredjedel av dem som var i Piteå på den tiden och dansade var från Västerbotten och åkte 20-30 mil. Ja, det har man hört rykten om att vi tycker 20 kilometer är jobbigt. Ja. Nej, det här var inga problem och det vet jag ju själv på sommaren. Åka från Luleå som jag bodde i senare. Åka från Luleå till Bredsele som ligger alltså söder om Boliden, Skellefteå. Det var nästan 30 mil och så 30 mil hem på natten. Inget problem. Midnattssol och vackert väder. Men det känns ju som du trivs där uppe och du har rötterna där, men ändå sitter vi inte alls i den delen av landet och pratar idag. Nej, det har du märkt att vi är faktiskt inte där. Vi är inte där? Nej. Hur hamnar man i Blekinge? Ja, jag jobbar ju på radion och jobbade med andra saker sen också parallellt med radion hela tiden. För jag har ju aldrig varit fastanställd utan jag har bara varit, jag har haft alla andra anställningsformer utom den fastanställda. Men jag har andra sidan aldrig varit arbetslös från radion. Under hela den tid jag jobbade där. Men jag började ju jobba som arrangör uppe i Norrbotten och gjorde det med väldigt stor kraft i början på 2000-talet, ett par tre år. Och var väl kanske också väldigt, jag liksom jobbade väldigt mycket under den tiden. Träffade en tjej som fick ett jobb i Kalmar som veterinär och då tänkte jag att ja, tänk om vi skulle flytta. Det var ju väldigt omvälvande att flytta från Norrbotten till Kalmar. Men någon gång får man ju prova, för Norrbotten finns ju alltid kvar såklart. Så då flyttade vi och jag började jobba på Radio Blekinge, P4 Blekinge och pendla. Och vi bodde i Kalmar ett år eller ett och ett halvt kanske, jag kommer inte riktigt ihåg, i mitten på 2000-talet. Och sen så separerade vi och då var jag liksom lite så här vilsen och visste inte riktigt vad jag skulle ta, om jag skulle flytta tillbaka till Norrbotten. Men då tänkte jag, nu är jag ju ändå här och hade etablerat mig i P4 Blekinge och hade liksom fått ett litet umgänge och tänkte att nej, men nu får man väl ändå, Norrbotten kanske finns kvar, jag kanske ger det här något år till, halvår till. Och sen upptäckte jag att det var ju fantastiskt med Blekinge. Alltså det är ju sommar, jämfört med Norrbotten är det ju sommar i maj och sommar i september och i Norrbotten är det ju snö i maj och i värsta fall snö i september. Ja, just.
Och jag är helt ointresserad av jakt och fiske och slalom och skidor och friluftsliv. Och vad ska man då göra i Norrbotten? Nej, jag förstår vad du menar. Och sen träffade jag ju min fru och sen 2000, får jag säga så jag inte får, jag måste säga rätt, 7. Och sen dess har jag blivit kvar och skulle aldrig kunna flytta tillbaka. Absolut åka dit, det gör jag väldigt gärna, både att arrangera grejer och hälsa på. Men här vill jag bo. Kanske. Ja, absolut. Du pratar om aftondans. Mm. Det måste ju varit en dröm att kunna kombinera, ja, det som senare blev, även om du inledningsvis inte tyckte att dansbandsmusiken var det allra viktigaste. Men idag är det ju en viktig beståndsdel. Och så kombinerar du det med radio och samtidigt live. Ja, och så får betalt. Och får betalt. Ja, visst. Kommer du ihåg vilket din första aftondans var? Ja, det var från Björknäsparken i Boden på hemmaplan. Alla var där. Det är så. Ja. Alla. Man kan bli profet i sin hemma. Ja, och det har jag nog, jag ska väl säga att jag har nog lyckats. Jag tror, men det är ju lätt att säga när man inte riktigt har koll. Men jag tror att jag har lyckats att behålla, alltså att folk inte slänger tomater på mig när jag kommer till Boden, utan att de kanske är lite stolt. De flesta verkar vara det, men alla var där. Jag var ju jättenervös, jag höll på att kissa ner mig. Även om jag hade gjort radio i ett antal år, så var ju det liksom något annat att göra ett riksprogram som så många lyssnade på. Man får ändå komma ihåg att I aftondans var ju, jag började med det i slutet på 90-talet, det var ju liksom jättestort. Absolut. Det jag tänker också att du känner dig idag som, jag kommer ihåg till exempel på dansbandskampen. Visst var det så att du var engagerad i det också? Mycket. Och jobbar i det? Det var också ett sätt, det är ju senare, men det är ju också ett sätt att ta in dansbandsmusiken i fängelsen. Och det känns som om du försöker det hela tiden. Ja, absolut. Känner du att du har lyckats? Ja, det får jag nog säga. Alltså, nu tror jag att jag har bidragit till att dels, vad ska man säga, ha dansband på mediernas agenda. Och dels att höja credden för genren. Det tror jag faktiskt. Ja, det var ju, 2008 var ju första säsongen av Dansbandskampen och det var ju väldigt så här, det var ju Peter Settman som satte upp ett finger i luften och kände att men dansband det är nog, det har nog SVT missat, hela den pucken, och det har liksom en stor fanbase. Ja, det var ju så roligt, för samtidigt så ringde ju Sveriges Radio och frågade, vill du börja göra ett nytt dansbandsprogram i P4 som heter P4 Dans? Detta var inom loppet av en vecka. Tänkte jag att det här är något konstigt med det här. Och dessutom var jag ju fackligt engagerad. Fast jag var företagare, fullständigt obegripligt. Så jag satt på Djurenäsets kongresscenter i Värmdö utanför Stockholm. Och var med Journalistförbundet på kongress. För jag var nämligen ledamot i valberedningen till förbundsstyrelsen. Och då höll vi på med de här djupa, svåra personval. Liksom välja. Mitt i det höll jag på med Settman och P4 Dans. Och fick åka in och ha olika möten parallellt med det. Så jag tror en vecka senare gick jag ut ur Journalistförbundet, ska jag säga. För det var ju helt omöjligt att passera. Jag fick nypa mig, men för att det var verkligen två saker som hände. Att Sveriges Radio sa, vi måste ha ett dansbandsprogram. Lös det. Hjälp oss. Och så Peter Settman som kom och testade till juryn. Och sen så testade jag med många olika varianter innan det blev den som sen blev. Nu kommer tåget förresten. Nej, men i tid, ska jag säga. Samtidigt som detta här, eller efter det här, så blir det ju andra stora saker. Skulle du inte bara kunna berätta lite mer vad du har gjort så att folk förstår? Jag tänker på andra program. Ja, jo. Ja, men absolut. Alltså, det blev ju 3 år med Dansbandskampen. Det var ju liksom tittarsiffror på 1 miljon varje. Fantastiskt. Det är för att Dans rullade på sig 2008 med 500 000 lyssnare. Liksom lite grann i knät när jag började med P4 Dans. Det har du varit ganska många år. Ja, fram till 2016 eller 2017 så producerade jag. Alltså jag bokade alla artister, prisutdelare. Gjorde hela galan och radioprogrammet och nästan skötte bordsplaceringen.
och hällde upp vinet. Inte riktigt, men jag gjorde allt där. Och höjde också, kände jag, den galan. Alltså, jag ville... Alltså, ska man få acceptans... Alltså, ska man höja statusen för dansbandsgenren, så var det så viktigt för mig att ta in artister utifrån som med stolthet och också fullständigt ärligt kunde säga att vi älskar också dansband. Därför dansbandsbranschen behöver inte bara sitt eget navelskåderi där man berättar hur synd det är om oss. För det har genren hållit på med i 30 år, har man gnällt och klagat. Men om det plötsligt kommer in en massa andra människor som säger, ja men Janne Schaffer, utmärkt exempel. Nej, men jag gillar dansband, jag har spelat på jättemånga plattor på 70-talet med dansbanden. Det skulle ju inte han ha vågat säga kanske för 20 år sedan. Men nu var det mera legalt. Och så den jobbar jag hårt med. Jag skrev en bok om Lasse Stefans på Bonniers förlag. Ja, just det. Det var väl roligt att få skriva en bok. Men det roligaste var att få göra det på Bonnier, som var liksom det stora fina förlaget med heltäckningsmattor och kristallkronor. Det är lite Sveriges Radio och SVT. Och, ja. Absolut. Högdanset. Oh ja. Och damer där med hornbågade glasögon som inte hade en aning om Lasse Stefans. Överhuvudtaget vad det var. Men de ville veta, kommer det att sälja? Ja, det kommer att sälja. Då så. Och så frågade jag ändå den här damen som var förläggare när jag skulle gå därifrån. Vill du inte veta om jag kan skriva? Så det behöver jag inte, för då hade du aldrig vågat komma hit. Okej, nej men då var det klart. Siktar du högt? Ja, det gör jag. Det gör jag. Generellt? Ja, alltid. Jag tycker det är roligt med utmaningar. Och jag tänkte att så länge jag kan hitta nya grepp i dansbandsvärlden så tycker jag fortfarande att det är kul. Och jag går nog illa. Alltså om jag liksom får en idé så på något sätt vet jag redan att det här går att genomföra. Eller möjligtvis då, det går inte att genomföra. Men allt går att genomföra. Det tar bara lite olika lång tid och så får man nöta och hålla på. Jag hade en programidé som vi provade på många ställen, jag och en samarbetspartner som heter Tack för dansen. Alltså konceptet, väldigt enkelt. Dansband spelar sina låtar och berättar sin historia med gästartister. Det är ju väldigt simpelt. Och vi höll på åt SVT och det var besvärligt och det var krångligt. Och sen gick det svung, så hade vi 6 program i TV4. Som ju alla hade någonstans mellan 800 och 900 000 tittare. Tack för dansen då. Och det, alltså, bara du då är det ju en kombination av timing och tur och att träffa rätt person som vid rätt tillfälle ska förstå att dansband drar tittare. För det är det som är hela grejen. Dansband drar tittare vad du än gör, eller lyssnare, eller läsare. Det kan man ju se på Spotify-lysningar, du kan ju också se på Faces sålda skivor där dansbanden säljer fortfarande fysiska skivor, vilket inte popband är. Men jag tänkte på en sak, för den som inte riktigt vet. Mm. Om det står ett coverband, om vi kallar det för det, och så dansar folk till det för att de kan sitta still. Eller det står ett dansband. Vad är skillnaden? Ja, det finns många svar på den frågan. Vilket svar vill du ha? Jag tar några stycken. Ja, vi har ju det skattemässigt tråkiga svaret är momsen. Mm. Då spelar coverbandet en coverlåt. Eller en dansbandsdänga. Då behöver arrangören bara betala 6% i moms på entrébiljetten. Om dansbandet spelar en dansbandsdänga eller en coverlåt, oavsett en cover av Thomas Ledin eller av Arvingarna. Det kan tekniskt vara samma låt som coverbandet spelar. Absolut samma låt. 25% moms för dansbandet. Vilket ju är fullständigt obegripligt att det är. Står dansbandet i Sälen och gör afterski, då är frågan, är det 25 eller 6%? Jag har inte utrett detta än. Men sen är det ju så, det som är lite märkligt är ju att du kan ju då ha ett dansband som spelar covers. För det gör ju de allra flesta dansband. Det är ju väldigt lika ett coverband. Men jag skulle vilja säga att ibland förlorar ju dansbandet på att vara ett dansband om du ska nå en publik utanför dansbandsbubblan. Där coverbandet har lättare att kliva in och ha större musikalisk frihet. Det har ju inte dansbandet, som är fångade i sin dansbandsfälla eller folla, om du så vill.
Och det är klart, ju mer man har ringat in sitt revir, om man tar de stora banden, Lasse Stefans, vad kallas Sven Ingvarsson, och till och med Donnes, det förväntas ju låta på speciellt. Ja, absolut. Och det gör ju att du kan ju aldrig, jag har tänkt mycket på det där, alltså att du kan aldrig, det är därför är jag övertygad om som dansbandsbranschen inte får den här riktiga stjärnstatusen som artister som Tommy Körberg eller Björn Schiff, som vi tar ett band som Lasse Stefans eller Donnes är på väg mot, eller Arvingar. Nu har ju Arvingarna i och för sig börjat bli stjärnor, så, men det är också för att de har slutat med dansen. Stor ironi. Men det är ju också för att dansbanden spelar, en artist spelar på en stor scen. Avstånd, fysiskt avstånd mellan publiken och sig. Artisten spelar i en timme, tackar för sig, går ner i sin loge och dricker rosé. Är borta, färdigt. Dansbanden spelar i 4,5 timmar. På en låg scen, nära publiken. Du kan se tant och farbror trampa runt i 4 timmar. När spelningen är klar sätter du dig på scenkanten och pratar med tant och farbror om deras ryggskott och barnbarn. Alltså du blir väldigt nära, du får nära gemenskap med publiken. Och det är något väldigt unikt. Det finns ju ingen annan musikgenre där det är så. Och det är något väldigt fint, och det blir en väldig gemenskap, och väldigt många människor som är ensamma idag får ju dansbanden som sina vänner, för att han i bandet ser honom eller henne ett par minuter och minns vad hon heter eller vad han heter. Men det bygger ingen stjärnstatus. Och det är dansbandens både glädje och liksom förbannelse på något sätt. Att du blir aldrig den här som får stå på Globen eller få göra Så mycket bättre eller Stjärnorna på slottet. För du är på ett Folkets hus i Ångermanland med 2x4 meter scen. Och jobbar hårt. Har du aldrig själv varit fundersam på att börja lära? Aldrig. Det är inte ens det. Absolut inte. Det finns ingen möjlighet. Nej, vet du, det ska andra göra. Ja, det finns ju å andra sidan väldigt få som pratar om dansband, så jag har ju mutat in mitt revir. Naturligtvis, det är inte så jag menar med det under årens lopp. Ja, nej. Jag tror att vi ska bespara. Det är bättre att de som kan gör det, och så pratar jag, så har vi den uppdelningen än tvärtom. Du sa innan att du skrev den här Lasse Stefans boken. Är det någon annan som bok som du har tankar på att göra? Nej, jag skulle ju kunna skriva, tror jag. Alltså, jag skulle vilja göra en sån här coffee table bok med liksom skriva dansbandshistorien. För den är ju inte nedtecknad på det sättet, och med bilder och så och allt det där. Och det kanske jag ska göra. Det ligger bara, tror jag, ett par, tre, fyra år framåt i planen för... Vad ska man säga, historien blir bara längre och längre ju mer tid man får, den blir ju, på ett sätt, den försvinner ju inte, va? Men det som försvinner är väl kanske de här profilerna, tyvärr, som ju blir färre och färre. Och folkparksföreståndare. Ja. Det är ingen återväg. Nej. Och där kan man ju säga, där har ju branschen, det är väl också det jag säger ibland, att där har ju branschen lite sig själv att skylla. Att man har liksom gått på och inte haft någon konkurrens, utan haft sin dansbandsfolla och aldrig behövt tänka på något annat. Och nu plötsligt är man liksom de senaste 15-20 åren är man omsprungen av en massa andra nöjes- och kulturaktiviteter, Facebook, Tinder, mobiltelefonen. Och dansbanan har liksom inte förmått sig att på alla ställen hänga med i utvecklingen, utan man sätter fortfarande in en annons i tidningen på fredagen i en spaltare, och så öppnar man dörren 9 på lördag. Och funderar, varför kommer det bara 300 nu? Det kom ju 1000 pers för 10 år sedan. Och varför duger inte längre med inplastade mazariner och en kopp kaffe? Och så kommer jag och pratar om liksom trerätter, så röd matta och bubbel och partyband före och konfetti. De tror jag att jag är fullständigt galen. Fast det är det ju inte. Ja, nej. Lite. Men det känns ju som att det måste hänga med i tid. Ja, men alltså jag gör ju väldigt mycket evenemang också. Det är egentligen det jag gör mest av allt nu. Stora och små konserter, galor. Och det ska ju vara, alltså det måste ju vara en fest precis som vilket annat stort jippo av samma dignitet.
är. Alltså om jag nu menar att dansbandsbranschen ska höjas och det ska vara krädd och bredd och allt det här, då kan man ju inte bjuda på kanske fläskytterfilé och isbergssallad och vara nöjd med det. Nej, jag menar. Och sen hamnar man ju alltid där, ja, men antingen kan man säga men det duger och man ska inte, då, man ska inte ta så mycket betalt. Nej, för att? Ja, men folk har inte råd, men är det några som har råd över dansbandspubliken generellt sett som ju är lite äldre? Nej, för samma publik har ju utan problem, har ju inga problem med att åka till Stockholm en helg och gå på Peter Jöback för 895 kronor biljetten. Men dansband, då ska det plötsligt vara, ja men vi ska kanske, vågar vi ta 150 kronor i entré? Dumheter. Fläska på och gör din produkt attraktiv. För om du bara ska sänka liksom, nej men jag vågar nog inte ta mer än 200 kronor för att då kanske publiken inte kommer. Nej men gör inga evenemang då. Vilket är Sveriges bästa dansställe? Ja, svårt. Det finns ju olika. Det är ju liksom, är det... Det finns en fråga som är svårare att svara på, det är ju vilket som är vackrast för det, och det är ju något annat för, och det är ju egentligen jättesvårt att svara på. Det är ju i betraktarens ögon, och det ska man säga, det finns ju också många fantastiskt vackra dansställen oavsett nästan var i Sverige du är. Sörbyparken utanför Boden till exempel, som ordnade dans för länge sedan när jag växte upp där med, precis vid vattnet och midnattssol. Nej, det var vackert som man dog. Men jag tänker på arrangörer. Men om man då säger arrangörer och så, det bästa av det är svårt. Ja, bästa dansstället är ju liksom lite svårt. Man kan ju alltid fega ur och säga att ja, men jag ska ju vara så här. Man kan väl inte riktigt säga så, men det är också, det finns lite olika, alltså jag tycker, till exempel tycker jag att arrangörerna i Lönsboda, Granada, är fantastiska, för där har du både liksom nytänkande kombinerat med en eldsjäl som Göte Johansson och hans dotter nu då, som går in och hjälper och liksom driver det där, att de är väldigt på hela tiden och vill utveckla parken och vill göra dans men också andra saker. Grevieparken i Båstad med en arrangör som är väldigt ung och liksom ganska ny i branschen, till skillnad från dansbandsarrangörer i allmänhet som ju är 75 år och har flanellskjorta och portfölj, medan han är liksom 30 år och kommer in med ett annat perspektiv och framförallt kan säga varför det? Ja, men så har vi alltid gjort. Ja, fast det är ju inget hållbart argument. Har det varit bra? Men, ja, och så börjar man bena i saker och det tycker jag är roligt. Det passar kanske dig också. Ja, absolut. Och sen får man ju inte tulla på liksom att det ska, det här med liksom att det ska vara bra band, det ska vara bra dansgolv och det ska vara liksom infrastrukturen ska funka. För det är ju liksom grunden på något sätt. Men sen tror jag liksom att generellt sett man måste tänka hela upplevelsen och förpackningen måste uppgraderas. För det är nog dansbands Sveriges största utmaning, vill jag säga, istället för problem. Det är det att man måste liksom höja sin egen produkt. Då kommer jag till min egentligen näst sista fråga då. Hur ser framtiden ut för den här branschen? Pandemin kom ju inte lägligt. Nej, inte för långt. Nej. Och sen facit, hur många orkestrar till exempel, eller ställen som lägger ner, har vi nog egentligen inte förrän pandemin har helt slutat och allting har börjat om igen. För då ser man ju vilka bandmedlemmar är intresserade av att byta sitt nya jobb och sina också lediga helger. Och det är ju många som inte vet vilket slit det är att vara dansbandsmästare. Nej, herregud. Och liksom, om du nu då har bytt till att vara snickare eller köra buss eller vad som helst, så tjänar du troligtvis bättre som det än att sitta i en buss 200 mil till Norrland. Det kanske är bättre familjerelationer. Mycket. Eller också kan det vara sämre. Gud, det vet man väl i och för sig inte. Men jag tror så här, framtiden är ljus för den som har ambitioner. Men det här att öppna sitt ställe och bara sätta ett spelprogram 8 kvällar med dem och de banden, och så öppnar vi 21.00 och tror att nu kommer det 1000 personer per kväll. Ja, och jag kan säga att den tiden ska vara förbi. För om inte du som arrangör vill jobba för din produkt och skapa happenings eller
överraskningar eller digitala olika liksom, olika saker du kan koppla till sociala medier. Då tror jag att du kommer ha väldigt svårt. För det kan jag säga också, en sak jag noterat under pandemin, det är att dansbandsbranschen måste inse att konsumera musik på dansbanan, det är ett sätt. Men det är faktiskt är och kommer att vara det lilla sättet. Den stora konsumtionen av musiken, den sker via din dator och din telefon. Oavsett du lyssnar på Spotify eller tittar på en streamad konsert med vilket band som helst, stort eller litet. Det är där den stora publiken finns. Så nu när alla dansband säger sig, oj, nu måste vi ut och spela och möta vår publik. Absolut, för det är ju ändå grunden. Men den största publiken möter de aldrig på dansbanan, utan på sociala medier. Just. Tips från coachen. Nu kommer jag till min sista, som är den kommande den svåraste frågan. Ah! Vilka är just nu topp tre bästa dansbanden i Sverige? Och då menar du inte som jag tycker, utan som någon slags utomstående dansbandsexpert. Som jag tycker, då, vad skönt, för då kan jag säga att den frågan kommer jag aldrig att svara på. Det får bli vårt slut då.